ain't the one on your mother. Presidenten är med om någon kaklubb. Det var en givare dag och jag får en president på besök här i vardagen. Jävla. Kan jag också gå och förtälla mig om man var den där mopeden så får du dansa här. Jag blev så förbannad och sa han. Det var lika för att spötta snusen i andra skolten på. Ska du ta bilder? Du må bara av i vinkeln. Har du lust på en tur upp på Vårberget kanske? Ja, nej, men här ska det bli livet. Nej, se all den flotta damen. Nej? Är det gubben din som sätter? Axman, tänker jag. Jag brinner på kväll. Nej, se, jag sätter man koser så här. Håller runt varandra. Och har du lust att vara med och köra Chevroleten min? Ja? Så ta dig med på en sån romantisk tur. Jag brukar läsa dikt till damen när jag kör en tur med dem. Vad du heter du? Elisabeth. Och du? Marianne. Ska läsa dikt till docker. Dejlig är den himmelblå. I baksatte på Chevroleten ligger Elisabeth. Med en Arnt Hjalmar på. Och i framsatte sätter man inna och är sur och lurer på att det ska bli hennes tur. Ja, men alltså. Alltså, du har rätt sorten sko på dig också. Alltså, det måste bara vara klar över varje dag. Men så du ska vara med och få köra bil med Arnt Hjalmar. Det är ingen som släpper in med stilatthalla. Rip upp taktrack eller taktrack. Ja, men det ska bli kos här, ja. Och hvis det är några varje gutter som blir jaloux och... Det är någon som lagar bråk så sett länsmannen här klart att ha. Har du sett att dricka ikväll? Med lovlösa tillstånd bara så är det klar över det. Det var Vatsen som har vakt. Och gav besked till och hatta det att när det är på mordagen så ska han vara fri. De har det fint i saken, ne? Ja. Nej då, det är bara att ta kontakt med han på måndag. Då är han kanske på kontoret. Nej. Här ska det bli kosigt. Även om mamma och skulle sett mig nu. Jag har inte sagt det att jag ska till Varde, vet du. Jag är så halsigast, vet du, att jag måste skjuta oss och bara ränna till kvinnfog. Hon brukar säga till mig, Arnt Hjalmar, du är passerat 50 år. Det är på tide att du får dig jobb och gifte dig och kör dig till ro. Jag måste säga till mamma, du tänkte ödelägga hela ungdomstiden min. Nej, jag har sagt till mamma det att jag har faktiskt funnit en som jag ska gifta mig med. Ska bara vänta till hon är färdig med utdanningen och sin. Man vill ha en skolert kärring. Ja då, nästa år när jag är färdig med tionde så blir det bröllop. Ja men det ska bli saker, vet du. Och nu vet du, jag skulle inte sagt det till mamma. Jag får inte lov att ha kvinnfolk med mig hem. Det är sant då, helt hullat, vet du. Arnt Hjalmar, du ska gifta dig. Du får inte lov att hålla på med andra kvinnfolk, säger hon. Jag måste säga det till honom det att mamma sa Arnt Hjalmar, han må ju spres ut över de genan må ju spres ut över. Ja faktiskt det, så jag har hört att Tore på spåret ska lagas av Arnt Hjalmar special snart. Den sista hade kvinnfolk med mig hemma, hade akkurat lagt upp på sänga och klädd av och brettat klärna pent tillsammans på kommoden då, att det inte blir rotat på rummet, vet du. Kom och mamma banka på dörren, sa. Jag hörde det att du har kvinnfolk på rummet, sa. Bara få ut. Måste sitta och mamma, det är inte du som bestämmer för gutterummet. Man är där herre på eget rum. Åh nej, sa. Men säkert du får ut och dama så får du inte bilnöcklan imorgon. För bilen står... Glöm till och Chevroleten står i hennes namn. Så sa du ska bara få ut och dama, jag måste ju bara jag gå ut. Så sa hon, vad är Arnt Hjalmar, har du inte löst på mig? Så det är ju inte det jag tänker, jag har löst på det, men mamma är ju så sent.
Sa til mamma det, forresten, jeg bryr meg ikke om hva du sier. Ok, sa mamma, da blir det ikke honnikorn til frokost. Da måtte jeg bare gi meg. Så sa hun dama det at, lar du mor din bestemme? Ja, ikke det at hun bestemmer seg med honnikornen og honnikorn. Nei, det her, men se her, det er jo band også. Kan jeg spille? Vet du hva, jeg brukte å være her i Vardim og mamma når jeg var liten. Brukte å være på sånn Frelsesarmé-møte. Lærte masse fine sanger. Skal jeg ta en til dere? Skal jeg synge en til deg? Hva du heter du? Marianne. Marianne. Skal jeg synge en sånn, litt sånn Frelsesarmé-sang til deg? Til om Marianne er en jævlig sko å spille gitar. Dere har sikkert hørt denne før. Å, Marianne skal åpne perleporten, slik at Dante Hjalmar kommer inn. Og når hun åpner perleporten, blir Dante Hjalmar glad til syns. Og når vi ligger der i senga, og har gjort det vi har gjort, da visker hun meg ømt i øret, Arnt Hjalmar, dette gikk da fort. Men du kan ikke få mere, for mange andre står på tur. Arnt Hjalmar, han må deles ut på flere, ellers blir de andre sur.